Victor. Vängsö Radio Sigurd. Victoria ställer upp bana 15 Mexico. Vängsö Radio, Sigurd och Vittore, korsa stråket, 1-5. Och ingen på final. Nej, nej. Vängsö Radio, Sigurd och Vittore ställer upp bana 1-5, Vängsö. Känner vi oss redo? Ja. Yes. Vängsö Radio Sigurd, vi tror det startar bana 1-5 Vängsö. Vängsö Radio, Sigurd Ludvig Tore. Intentionen är att stiga till 1500 fot och placera in över plats för att lämna fältet.
Längs radio Sigurd, vi tror att lämna frekvensen med stopp. Okay, everyone on the speed. Yep, max
0.76 or left to start with. 76 to left, number. Los Sweden, Scandinavian 947, level 103, standing 180. Scandinavian 947, Sweden Control, good day, radar contact, left to flight level 280. Contact to the 280, Scandinavian 947. Av ett Mac-nummer till oss också. Alla andra på en fart med ett Mac-nummer de ska hålla. Ja. Ja. Mac-kort 0000001. Sigrid Martin Eva Rolle, det var uppfattat. Segelflyg söder om dig och fallskärmsåkning norr om dig. Jag har ingen annan tjänst för Jokonsled luft just nu. Eva Rolle, ska du tillbaka till Västerås sen eller går du vidare västerut? Ludvig Tore, ja. Påminner om att Örebro är öppet ifall du behöver gå in i deras kontrollzon eller tema. Ja, tack för det. Vi håller oss utanför här på. Men tack idag, Sigrid Ludvig Tore. Yes, I'm calling 2260 on the phone, eh? 2260 on the phone, 2260.
request level 320 right now, can you have 947? 947, Roger, call back by. They're okay. Och det är gate 131, ready descent to flight level 220, and you're clear direct, Ida mot från Fransson. You're behind company. Okay, what do you need to do? Not at the moment, he's north of you. Okay.
säger Martin Ludvig Tore. Kom igen, för Martin Ludvig Tore. Ja, datatrafik klockan 11. Jag har oidentifierad mål C som visar 3000 fot sydlig kurs. Avstånd 3-4 max. Ja, det uppfattar ni. Håller utkik. Tack för det. Sigurd Ludvig Tore har kontakt. Ludvig Tore, tack. Svenskan är vänner 8 klivt, level 1, 7-0-7, klämt level 2-9, kör in man, hjälp dock. Svenskan är vänner 8 klivt, Sweden, reda kontakt, klämt och klack, level 3-1-0. Klämt level 3-1-0, skan 8 klivt. Men 8 klivt, okej, det är för 4 tank och för 2-6. Hjälp och 4 tank och 2-6, kan även 8 klivt.
Sweden Control, Sigurd Erik Martin Ludvig Tore vänder tillbaka mot Bengtsen på grund av den. Martin Ludvig Tore, ja, bekräftar att du går tillbaka till Ringåker. Växjö. Växjö, bekräftat. Det är bekräftat, Sigurd Ludvig Tore.
Ivar Olea, du kan lämna dig frekvens av Västerås, hej då.
Charter, vattensängen tillbaks, bana 2-1.
Radio Sigurd Ludvig Tore, svänger vänster bas, bana 2-1 längs. Radio Sigurd Ludvig Tore, sväng i final, bana 2-1 längs.